Kvällens avsnitt av Bröderna Olsson kommer handla om vetenskap och forskning. Och här i min hand så håller jag ett mikrochips. Och på det så står det precis om vad kvällens avsnitt ska handla om. Om jag nu sätter det här mikrochipset i det här mikroskopet så ska vi se vad det står. Kvällens avsnitt kommer handla om vetenskap och forskning. Och här i handen så håller jag ett litet mikrochips. Teknikens under, ni vet. Barnprogram! Jessicas rappakalja! Är det så ni vill att vi ska bli en dag? Så får ni faktiskt betala bra. Är det så ni vill att vi ska bli en dag? Så får ni faktiskt betala bra. Ska vi sluta att leka med titta på världen som apor i bur och gå till jobbet och vara snälla och le åt en människa vi inte tycker om och göra samma sak i flera timmar och sen vill jag börja om. Du kan inte, får inte, vill inte, nej. Är det så ni vill att det ska bli en dag, så får ni faktiskt betala bra. Idag är det söndag. Och klockan är 7. Vadå? Nej, idag är det vardag 16:30 och programmet har precis börjat och vi ska spela en låt. Nej, idag är det söndag och klockan är 7 och jag kan sitta på min pinstol och spela lite piano. Och vulkanen den sprutar. Vad är det? Det är båda 16:30 och programmet har precis börjat. Aha, kokar maten över! Hej sotan! Nej, det är jag. Det är bara brevbäraren. Ja. Lillebror, polisen har kommit! Ja, jag har i alla fall lite brev och lite kort ifrån alla tittarna. Jaha, ja, det ska vi ta och se. Ja, det ser bra ut det här. Tack ska du ha tomten och hälsa nissarna. Ja, nisse kan det vara själv du. Förlåt? Ja, postnisse då alltså. Titta lillebror vad vi har fått! Ja, titta vad vi har fått. Nej men titta vad vi har fått då! Titta vad vi har fått! Vad är det här vi har fått? Brev! Är det sant? Ja visst! Kolla vad brev är! Från vilka då? Från de där! Från dem! Hygglo Schisto! Ja, tack ska ni ha! Jättebussigt! Nu ska vi se vad de skriver också. Vi tycker att det är jättekul att få brev från er. Ja, ska vi se här vad det står. Titta. Mm. Hej, jag heter Lisa, jag är någonstans mellan 3 och 5 år gammal. Kul Lisa, jätteroligt. Jag vet man att du är 7, 4. Ja, och så står det så här. Jag tycker om jätteroliga program. Men era program är skit. Roligt? Nej, bara skit. Därför vill jag ha... Skit. Ja visst, därför vill jag ha bara Magnus och Brasse och Eva i tv. Ja tack Lisa, alla kan inte... Det var en felsändning. Nej, det var nog jag har ett annat här. Det var nog rätt. Tack Lisa. Här kan vi se. Johan 8 år i Kälvesta. Kälvesta heter det. Ja, Kälvesta.
Jag har aldrig skrattat så mycket i mitt hittills korta liv. Som när jag såg 5 myror är fler än 4 elefanter. Johan med kompisar. Mm. Tack Johan med kompisar. Det är roligt att ni har humor. Det finns väl fler här längst ner? Jag hittar någon längst som jag skulle se här. Jajamensan. Här kom det fram ett. Ska vi se vad vi har här då? För brev. Ska vi se. Här står det. Ja, hej pojkar. Jag heter Alice Skoglund och bor på ålderdomshemmet Skogsgläntan. Jag är 82 år gammal och jag och mina 4 kamrater tycker att era program är de mest roliga och kunnigaste program som finns. Tack snälla, Magnus och Brasse och Eva. Okej. Är det så ni vill ha det så? Är det så ni vill ha det så? Okej då! Får det bli så? Då får det väl bli så då! Alice! Hejsan hejsan! Nu är jag tillbaks med min Lacho Lajban-låda igen. Ska vi se vad vi har i den för spännande idag. Kan bara heta på gröten här inne. Och nu ska vi se allt så här. Jag kan försöka få dem att bli lite tystare. Nu får ni vara lite tystare där inne. Ja, nu verkar det funka. Det är så här att jag har tänkt ut en jättefiffig lek. Jag ska kolla hur smarta Magnus och Eva är. Och det vet vi att det gör de inte. Ja, men i alla fall. Jag har en del grejer som ska upp här på hyllan. Som hör ihop. Och så är det några som ska bort. Och det tänkte jag sätta ihop det här nu. Ska vi se. Först ut på plan, en kalkon, ståtlig, med ett speciellt havsljud, kluck, kluck. Andre man, otroligt lätt liten sak, en liten kyckling som inte hörs så mycket, det vet man ju, bara små pip. Tre, hönan, bondgårdens stolthet, med 2 ljud, någon sorts... Här framme och någon sorts konstigt pluppan här i bajshålet. Nej, ingen kommer. Ja. Mycket skumt. Men det funkar. Och sist. En telefon. Och nu har jag tänkt ut här va. Att 4 av de här sakerna, 3 av de här sakerna hör ihop. Och en grej ska bort. Och nu tänker jag ropa på Magnus och Eva och se vad de är så fiffiga att de kan komma på vad det är. Magnus och Eva! Magnus och Eva! Slow, slow, quick, slow, Magnus och Eva, Magnus och Eva! Jag tror jag blir tokig! Kan man inte få dansa i fred? Kan du vara i fred? Och med tjafs, Pelle! Lyssna nu! Jag vill inte vara med och leka en liten lek? Leka, leka tillhör barnen till, men kör till för en gångs skull. Och det är så här, här ser ni i hyllan. Ja. 4, 5 saker, 4, ja i alla fall, de har ihop de här sakerna. Ja. Men en grej ska bort som inte är ihop med de andra 3. Och nu, kära lyssnare och kära tittare, ska vi se vad de här 2 tävlande kan klara av. Vad det är för någonting. Varsågoda. En ska bort alltså. Det kanske jag kan få börja. Jaha, visst. Ja, visst. Varsågod, damerna. Okej, du kan ju börja med kycklingen va. Den har ju vingar och bor på en bondgård. Och samma sak här med kalkonen. Alltså, den har ju också vingar och bor på en bondgård. Stämmer det alldeles utmärkt. Ja, och sen så har vi då hönan, har ju också vingar och bor på en bondgård. Också, ja, men telefonen, den har väl inga vingar, den bor ju inte på någon bondgård. Alltså ska telefonen bort, det tycker jag verkar ganska logiskt. Det var ett bra försök, Lilla, du var ett bra försök, måste jag säga. Är det ditt svar? Ja. Det är fel och det är fel och det är fel och det var ganska fiffigt i och för sig, men det är inte det så jag hade tänkt mig, det är fel. Och så nu, varsågod nästa man, tävlande. Om jag får lov att komma fram lite här, tackar. Då är det nämligen så här att jag har nämligen kommit på vad det är som ska bort ifrån denna egendomliga lilla varelse, nämligen kammalt hylla. Kycklingen ska bort,
Ja, men... Kyckling. Om ni nu kan hålla era näbbar ihop så jag kan få prata och tala om vad det nu är som ska bort och varför. Kycklingen ska bort därför. Det här är kalkonen. Den låter väldigt mycket. Väldigt mycket låter den. Väldigt, väldigt mycket. Den här hönan, den låter fruktansvärt mycket varenda dag. Oj, vad den låter hemskt, hemskt mycket. Telefonen låter nästan jämt var och varannan minut om man inte drar upp jacket. Om vi nu tittar på kycklingen, mina damer och herrar, kycklingen, nej, den låter knappast någonting. Alltså ska kycklingen bort. Är det era svar? Självklart ja, dummer. Men man dansar också, nu har jag helt gått upp i rotan. Det är fel och det är fel och det är fel upp och ner och åt alla håll och kanter. Alltså det är stört fel. Vilket som vanligt bevisar att jag är den fiffigaste av oss allihopa. Jaha, lätt förklarat misstag. Och... Ja? Då ska jag tala om vad som är... Ja, gärna! Det som ska bort. Ja. Det är hyllan som ska bort. Är du inte klok? Det var väl ändå det fiffigaste. Tycker han, ja. Fick ni som ett teg, va? Nu ska vi se nästa brev här. Nästa brev. Hej, jag heter Anna och jag undrar hur man gör godis. Ja, Anna, det får du faktiskt ta reda på själv. Nu ser jag, här har vi ett annat brev. Nu ser man det är från då. Värst, då har man klistrat igen där och där har de använt plastikpadding. Ska vi se vad det står i det då. Hej, jag heter Olle och jag undrar hur man gör godis. Ja, Olle, du får fråga Anna. Ska vi se, kan vi ta det? Jag får riva lite där. Ja. Hej. Anna visste inte hur man gjorde godis. Så jag frågar igen. Ja, hejsan. Ja, här står jag nu tillsammans med godisodlaren Harald Frittel. Och Harald, du är ju faktiskt en godisodlare. Ja. Oj då. Ja, det var roligt det där. Ja. Ja, Harald, kan du berätta lite grann för de som tittar på här? Hur gör du egentligen? Ja, är något särskilt godis du vill ha reda på? Nej, utan sådär allmänhet bara. Ja, först så prövar jag upp åken här då, och sen så sår jag med frön och sen så gödslar jag med riktig skit och sen så väntar jag. Ha? Ja. Du väntar på att det växer upp? Ja, på att godiset ska växa upp. Ja, just det. Ja. Vad har du odlat här? Ja, här är läskplanter. Hela åken är full med läsk. Ja, Harald, vad har du för olika typer av läsk? Ja, det är Fanta och Sprite och Coca. Ja. Hur kan du skilja på dem? Ja, det ser du på blasten. Känn på blasten. Ja. Ja, du känner på strävblasten. Ja, oj, det är helt fantastiskt ju. Ja. Jaha, man kanske kan... Oj, nej, men vilka små, va? Vilka men, små gulliga. Tanken, de där är ju bara vuxit i 2 veckor. Oj då, jaha. Ja, hur många veckor ska de vara i då, så att säga, innan? Minst 8 veckor. Jaha, ja. Har du någon sån då? Ja, här har vi Koka. Nej, men. Kokan har... Nej, men, oj. Ja, den är mogen och finen. Ja, titta, det är... Ja, det... Du kan ju få provsmaka. Får jag göra det? Ja. Oj, tack så mycket. Tack. Ja, det ska vi ta och öppnas. Oj, ja, det är precis som vanligt. Och så drar de... Ja, det ska bli spännande det här att smaka hur det smakar. Ja. Ja, men det är helt fantastiskt. Det smakar precis som det ska. Ja, Olle och Anna, jag hoppas att ni har fått svar på er fråga. Och det är alltså så här man gör godis. Ja. Och läsken, den kommer från Harald Fryttels godisodlingar i Ersmåla. Hej, jag heter Stina och jag tycker att det är för lite rockprogram i 16:30. Nej, nu jäsiken! Vad
spelar en gitarr. Vad spelar du? Vänta här, här har jag ett på gång. Säckjärvi polka. Ska vi se här då. Hej, jag heter Jörgen och jag... Vad gör du för någonting? Nej, men läs det här nu. Nej, jag tar ett annat brev i mellan. Läs ditt brev nu, vi öppnar ju det här. Läs det, de blir ju ledsna. Varför måste jag läsa de här breven? Läs nu vad som står. Läs! Och jag undrar hur man gör barn. Jörgen, 8. Asså? Jaha? Ja. Ni tror inte vi vågar visa det, va? Ni tror inte vi vågar visa hur man gör barn. Men titta här, håll i er nu. Håll i er nu och titta ordentligt. Här är vi mot alla mekaniska verkstad tillverkas de svenska barnen. Här ser vi första barnihopsättaren, syster Gunborg Johansson. Så han sätter ihop ett litet barn. Här har vi de olika delarna som behövs. Ögon, armar och ben. Här ska det bli en rörlig gosse. Så därför sätter man ihop benen med snören. Huvudet sy fast så gladeliga att det icke ska ramla av lilla Lisa. Och här ser vi nu hur det nygjorda barnet överlämnas till en glad och lycklig syster. Ta den här slängen. Ska jag öppna här? Ja. Jo, god dag. Vi kommer från unga, yngre forskare och vi vill klaga på ert program. De är alldeles för missvisande och innehåller på tok för lite fakta. Va? Han menar de är dåliga. Då? De gick ditåt! Stopp, stopp, stopp! Vilka är ni? Sokrates. Platon. Va? Archimedes. Och jag är hans princip. Ja, vi har stängt det här, men vi kan ordna lite mjölk. Ni påstod att man gjorde godis genom att plantera det i en åker. Ja, fan, men jag kan... Det är helt fel. Godis gör man i en godisfabrik. De här till exempel. Här! Där! Till en viss del har ni rätt i att godis växer. Här ser vi kakobönor som växer bland annat i Afrika. Bönorna sorteras, bönorna finfördelas. Och sen malas kakobönorna ner till kakomassa som vi ser en massa av här. Och sen blir det choklad. Chokladen sprutas ut i formar så att det blir små chokladbitar. Greta och de andra flickorna vid bandet ser till att chokladbitarna
hamnar på rätt plats i den läckra chokladkartongen. Choklad är gott och lönande, speciellt för tandläkaren. Ja, då tackar vi för oss. Det var jättekul att ni ville komma hit och tala om lite grann. Vi har ju... Vidare påstår ni att barn blev till en mekanisk verkstad. Ja, men alltså, det hur skulle man kunna liksom... Ja, men... Stämmer det? Ja, men det var ju bara ett skämt, herregud. Alltså, vi ville ju bara laja. Det är fel. Ja, men hur blir barn till då? Man får fråga. Barn blir till genom befruktning. Sådär. Vadå sådär? Var? Hur kan man se? Var kan man se det? Där! Där! Först går man på promenad i en park. Sen kastar man löv på varandra. Sen kramas man. Man klär av sig naken. Sen sker befruktningen. Spermierna simmar upp i en kanal och krockar med ett ägg. Barnet växer i moderns mage. Här hör man efter att barnet lever och får bra. Efter 9 månader föds barnet. Och här ser vi den lyckliga fadern. Vi har visat att ni har gett ut falska och missvisande informationer. Varför har ni gjort det? Nej, men vi vill ju bara skämta lite. Ja, det var faktiskt bara det. Skämta? Vad är det? Ja, skoja alltså. Ja. Skoja? Ja. Vad är det? Ja, men roa, kula, kul, man har kul. Vadå? Ja, men att man kul, skoj och kul och ja, roligt är samma sak. Det ordet kul, vad är det för något? Ja, men om, så här va, om, lyssna nu va. Nu, om jag berättar en vits nu, en rolig grej va. Vits, en berättelse, en rolig berättelse, ja. Så, och så blir skrattar nu och då är det kul, okej? Så här, 2 skogsarbetare står i skogen och så säger den ena, kan du berätta någon rolig tredje historia? Ja, jag kan en. Är det så ni vill att vi ska bli en dag? Och då sa den andra killen så här, och sa han så här, nej, jag fattar inte ett barn. Är det så ni vill att vi ska bli en dag? Nej, då sa han så här, du har alltid varit lite dum i roten. Leka med vänner och djur och se på tuvar hemma kväll. Ska få syra på bärnsen och jag har fått båda. Detta var det näst sista programmet Bröderna Olsson. Nästa lördag som är midsommardagen kommer det sista programmet. Klockan sakta i backarna Pelle. Faktiskt, ja, men det är så här att vi faktiskt är trevliga med mamma. Vi börjar vårt sommarjobb här. Just det, 19.30 i videograttis. Videograttis, 19.30 imorgon. Ja, just det. 19.30. Mm. Men om jag nu får lov att säga en liten sak. Mm. Just nu pågår en teknisk tv-mässa i Montreux i Schweiz. Och i samband med den har alla tv-stationer, alltså även vi, en möjlighet att pröva en revolutionerande nyhet. En teknisk utrustning är inte större än en gammaldags resekoffert. Den innehåller en satellituplänk. Vad sa jag? Satellituplänk. En satellituplänk. En tv-sändare kan man säga. Och med den kan man från vilken plats som helst på jorden sända via satellit vart som helst. Och nu ska vi pröva den här satellituplänken. Är ni på plats i Montreux, Drutten och krokodilen? Starta musiken. Du, Gena. Jo. Är vi högt uppe nu? Ja, Drutten. Det är inte frågan om att vara högt uppe. Jaså? Högst uppe brukar alltid jag vara. Nej, om vi inte blåser bort och det inte börjar regna så sänds vi över satelliten nu. Jaha. Ja, det är väldigt vad det blåser. Satelliten, sa du. Jo. Får du plats där då fastän du är mycket tjockare än jag? Ja. Drutten igen. Nu är det så här att vi avbildas här i Montreux och så sänds bilden iväg till Stockholm. Jaha. Det är alltså inte vi som skickas iväg över satelliten.
Vilken tur då. Jaså? Ja, den där stackars satelliten skulle nog ramla ner om du satte det på den lite. Ja, drutten igen. Ja. Förslagsvis så talar du om vad som ska hända på söndag. Jaha, ja. Jo, då ska jag sno mig hem till Sverige och titta på videograttis. Jag följer med, drutten. Bra. Storebror och lillebror kanske behöver lite råd av en som kan det mesta. Ja, men följ med i alla fall, du Gena. Ja. Sändningen börjar klockan 19.30 på söndag. Sa du 19.30 på söndag? Just det, 19.30 på söndag. Just det, drutten. Mm-mm. Och till denna nya start av sändningsserien säger vi video. Grattis! Grattis.